Kristina Hamrin, som föddes in i ett relativt litet familjeföretag där själva hjärtat var lokala tidningar. På ett smart och småländskt sätt så har hon utvecklat dagens företag, Herenco. Under 40 år har hon drivit koncernen från olika positioner på styrelsenivå och även från golvet som kulturjournalist med mera. Utöver halvpressens tidningar finns idag handelsrörelse, investmentbolag, fastighetsförvaltning och som största gren emballage. Omsättningen har gått från 20 miljoner kronor när hon började till 3 miljarder nu. Företaget har idag 1600 anställda och då var det 250. Det var väldigt stiligt på det här. Det var jättefint. Det var mycket fint. Vad har du för framtidsplaner? Har du uppnått dina mål? Nej, nu är det andra som sköter det. Jag sitter i styrelsen fortfarande. Och idag är det ju alltså när det gäller tidningar så gäller det ju vad det är gammelmedia heter det. Det gäller att anpassa sig. Det tänker jag inte tala om vad vi har för planer. Vad skulle du ha för råd till en ung entreprenör som vill starta någonting nytt idag? Att våga tro på sig själv och de idéer man har. Det tycker jag. Forskning och konst hjälper till att vara på tvären. En stor applåd för alla er.